Hjälp, välkommen ska du vara till dagens video. Idag kommer jag faktiskt göra så här att jag kommer att träna som Christian Guzman. Och då kanske ni undrar, vem är Christian Guzman? Jo, han är en youtuber med nästan 1 miljon subs. Han håller på med fitnesscontent. Och han är även den personen som har grundat Alpha Athlete. Det är typ som Gymshark, de har kläder och sånt. Riktigt nice. Så jag tänker så här, varför inte se till att träna som han? Och hoppas att man kan lära sig någon ny övning liksom. Se till att kolla klart till slutet av videon, för då kommer jag reveala vem det är som har vunnit min tävling. Okej, så där boys and grills. Nu är vi igång. Första övningen, här kör vi rack pulse. Och som ni ser så kör han marklyft. Men jag valde att köra rack pulse av någon anledning. Det var väl att jag hade känning någonstans i benet eller ryggen. Jag vet inte, det var någon anledning i alla fall. Men vi kör 4 sets här, gånger 12 reps. Så det är fokus på volym. Alltså att man kör höger reps för att bygga muskler. För Christian Guzman, han vill bygga muskler. Han går inte så mycket för styrka. Så han kommer köra högre volym. Och jag körde 110 kilo gånger 12 reps. Jag körde utan bälte. Man kan köra den här övningen med bälte om ni vill. Som ni kan se till höger här. Så kör ju Christian Guzman med bälte. Det beror på helt och hållet vad man själv känner. Vi ska köra pull-ups. Vi kommer köra breda pull-ups. Och sen så kommer vi köra 2 set på den. Sen kommer vi köra close grip pull-ups. Med sånt här grepp som man använder när man kör till exempel rows. Och så ska vi köra 2 sets på den också. Och vi kommer köra så många reps vi klarar av helt enkelt. Så där, då går vi till tredje övningen. Här använder vi samma grepp som vi använde på pull-upsen. Och vi kommer köra 4 sets med 8-14 repetitioner. Här är det viktigt att man känner att det tar i baksida rygg. För det är den muskeln det ska ta i. Så man verkligen känner att man får kontakt i muskeln. Kör inte för tungt. Jag skulle nog personligen säga att här körde jag 70 lb. Eller 70 kilo det kanske är. Jag vet inte. Men ni ser de här sista repsen. De är lite halvdanna. Mitt ego tog över här, jag skulle egentligen bara sänkt vikten och kört lite lättare så man får bättre kontakt i muskeln. Men man lär sig av sina misstag. Och här går vi över till nästa övning då. Då kör vi curls med, inte hantlar utan vi kör faktiskt med en stång. Här kör jag 30 kilo och vi kommer köra 4 sets, 8-10 repetitioner. Om ni kollar här på mitt utförande av övningen så tycker jag att det är lite halvdant. Det är inte riktigt så som jag vill att det ska vara faktiskt. Jag tycker att jag kör lite för snabb rörelse och det tar inte så mycket som det kan göra i biceps om man kör lite långsammare. Se till så att man får den här squeezen. Här kör vi incline dumbbell curls. Vi kommer köra 8-14 repetitioner. Och det som är gött med den här övningen är att den blir mer koncentrerad eftersom man ligger på en bänk och kan däremot inte svinga lika mycket med vikterna. Det är även viktigt att se till att gå hela vägen upp och hela vägen ner. Så nästan känner att tricepsen liksom flexar lite. Okej, så här går vi över till en ryggövning. Den här heter hantel rows mot bänk eller någonting. Jag kan inte namnet. Vilket fall som helst. Det som var gött med detta upplägget är för att först körde vi biceps. Eller först rygg, sen biceps. Och sen rygg igen. Det innebär då att ryggen har fått vila lite medan vi körde biceps och nu kommer man in med den här ryggövningen med ny energi. Så testa detta om ni inte har gjort det. You know it's gonna hurt, so why would you want more?
Så, nu har jag kommit hem ifrån dagens pass. Vi körde ju idag som Christian Guzman. Och vi var på gymmet i 2 timmar, så vi tränade ungefär 1,5 timme. Men jag tyckte ändå att jag hade ganska bra tempo. Trots passets längd så var det faktiskt ett bra pass. Så det kändes bra. En övning som var helt ny för mig var faktiskt den här sista övningen jag körde för biceps. Så körde man reverse grip. Enda nackdel med den var att handleden kunde ta lite stryk. Men den var faktiskt riktigt god. Så om du inte har testat den övningen, testa den övningen. Något som jag också gillade var faktiskt när vi körde pull-ups. Och då använde vi det här close grip. Det var faktiskt riktigt gött, så recommend den också. Och det var inte så tunga sets vi körde, utan det var mer högre reps och högre volym. Vilket kan vara faktiskt ganska gött, för jag brukar inte köra det så ofta. Så där, då är vinnaren dragen och det blev ju Aprolsil som ni kan se här. Skriv till mig på Snapchat så löser jag grejerna till dig. Och det var första rörningen, det var ingen så här fake eller så. Jag hade kunnat göra det jättelätt, jag hade kunnat välja någon som bor i min stad och så vidare. Men nu blir det första rundan och det var Aprolsil 13 som vann, så skriv till mig på Snapchat. Kommentera vad ni tycker om den här videon. Gillar ni sånt här content när jag tränar som kändisar? Kommentera där nere vem du vill säga att jag ska träna som här näst, så ska jag försöka göra det. Men jag vill säga tack för att du har kollat på den här videon. Glöm inte heller att subscriba, så syns vi på tisdag med tisdagstipset.